Hallå! Hallå! Vad står på? Jo, nyhetsshowen står på och i din radio kanske. Eller på din YouTube-spelare som överallt, det väl heter. Förutom i din radio, va? Ja, precis, överallt. Alla andra plattformar utom den helt gamla vanliga radion. Men du heter väl i alla fall Linnea Rönnqvist? Det är korrekt. Jag heter Kalle Berg och idag så ska jag prata om den nya könslagen. Mm. 55 debattörer har gett sig ut för att kritisera den. Och meningen är att den ska klubbas igenom i april nu om delar av regeringen i alla fall får som den vill. Vad ska du prata om? Jag kommer att berätta om sommardäcksbråket som vi har rubricerat det här. Ja. Det har varit ett tjafs om sommardäck fram och tillbaka. Vad handlar det om egentligen? Sommardäcksblaming. Ja, precis. Sommardäcksgate kan man kanske inte riktigt kalla det. Men det kommer att bli i alla fall. Och sen lite om ett klipp som sprids i sociala medier från Bachelorette. Mm. Vi ska också ringa upp Erik Larsson från Reporter utan gränser angående en ny lag i Israel som typ är riktad mot att banna Al Jazeera från Israel, kan man förenklat säga. Erik Larsson är kritisk, vi ska höra varför. Sen fler nyheter. J.K. Rowling ser fram emot att bli gripen i Skottland. Och så lite knarkbrev i Malmö. Polisen slog till mot postcentral. Ja, jag har kisskaos i Hälsingland och Botswana som hotar Tyskland med 20 000 elefanter. Ja, vi ska ringa Björn Werner också, tidigare kulturchef här på GP, som skriver fortfarande för GP ibland, och det har han gjort nu, om kulturen i Göteborg. Stan förtjänar bättre, men gör ett förbannat bra jobb av det den har. Han diskuterar lite inställningen till kultur i Göteborg, hur den skiljer sig från kulturlivet i Stockholm. Man gillar ju sånt, när någon har bott någonstans ett tag och sen bor en annanstans ett tag och kommer med en liten så här. Werner är liksom Stockholms främsta Göteborgsuttolkare nu. Ja, han sitter där och skriver om hur det är i Göteborg. Nej, men det är en intressant text. Vi ska höra lite hur hans tankar går om det där med kultur, kulturen i Göteborg, hur den upplevs. Ja, det är väl ungefär det som står på tapeten idag, men man vet ju aldrig vad som dyker upp. Det är ändå live and direct det här. Saker har hänt under sändning för. Vad händer i ditt liv? Jo, men i mitt liv hände väl att jag i morse kände, har jag lite träningsverk i liksom axlar och armar. Så där, ja. Jag känner mig lite trött där. Har du börjat träna? Nej. Nej? Ja, självklart inte. Nej. Det skulle aldrig falla mig in. Nej. Men jag kom på då att jag bar kassar från systemet en bit igår. Just det. Obs, inte till mig. Den festprissens träningsmetod. Ja, precis. Jag tänkte... Festprisse, jag vet inte. Jag sökte länge hjärnan efter... ett annat ord, men nu blev det festpriset. Och jag sökte genast gärna efter ett sätt att förklara när jag sa att det inte var till mig, att det inte heller var att jag köpte ut åt någon. Nej. Jag ska sälja det på svarta marknaden. Du har ju en parallell liksom, karriär där du kör sån öltaxi. Precis. Man hittar det ute vid Stig Center där. Exakt, på en parkeringsplats. Exakt, där står jag med bakluckan. Tjena tjejer. Vägkaoset då på E20 och E4 ska vi prata om nu. Ja. Förlåt, och du är så sugen. Ja, så sugen. Härligt. Ja. Det blev ju stopp på flera timmar efter snö och vädret i tisdags. Spoiler alert också, det kommer ju ett nytt snöväder idag. Ja. Ja, det tror jag Adam ska berätta lite mer om sen. Mm. Men du nämnde ju igår Carl-Oskar Bolins tweet. Cobb. Mm, ja, det försöker du etablera. Ja, eller är det etablerat? Nej, jag kom på det i morse. Ja. Eller så här, det kanske inte, jag kanske inte först med kom på det. Nej. Men det är ju så här, hans inlogg säkert någonstans. Just det. Cobb, eller liksom hans säkert. Namn i ett schema. Ja, visst det. Eller så är det så Carbo. Ja, just det. Ja. Antagligen. Varför började alla med det?
Det är något för en annan gång. Det här med tre första i förnamn, tre första i efternamn. Det är något för en annan gång. Ja. Han är i alla fall moderat och minister för civilt försvar. Och han skrev ju då på X, vi recapar lite om han missade det. Jag vill inte höra om en enda bilist som givit sig ut i detta efter att ha bytt till sommardäck. Egenansvaret är mycket omfattande i denna övergångsperiod. Är sommardäcken på ska inte bilen användas i vinterväglag. Mm. Shaming av alla de som bytt till sommardäck trots att man väl ändå... Det är ganska vanligt att man gör det. Det fram emot är april. Ändå ganska vanligt. I södra Sverige. Ja, och han fick ju också kritik för den tweeten, eller det inlägget på X då. Mm. Till och med av statsministern. Ja, sin egen partikamrat. Ja. Exakt. Och chef. Ja, Kristersson säger till TT då att han vill inte killgissa ifall det här kaoset beror på att det är någon som har gett sig ut då på onödiga resor med fel däck. Nej. Det vill han inte göra. Nej. Visst hajar man till lite över att han, det ordet? Det begreppet har liksom tagit sig to the very top i Moderata samlingspartiet. Om det här är första gången han använder det så har det ändå tagit ett tag. Ja. Andra har ju nästan slutat säga det. Mm. Mm. Han säger i alla fall då att nu kommer vi att titta i detalj, exakt, i detalj och exakt, på vad det var som orsakade detta. Nej, ja just det. Inte i exakt detalj på vilka som hade sommardäck och inte. Nej. Precis. De kommer inte... göra någon sån undersökning. Men det är också typ roligt att Carl-Oskar Bolin inte vill höra om en enda person till som hade sommardäck. Mm. Hur har det varit innan? Har folk kommit inspringandes på hans kontor och bara, nu är det en till som har sommardäck. Och nu är det en till. Så här, hur många gånger får han höra om någon som har sommardäck? Liksom? Det är en bra fråga. Ja. Precis. Muharrem Demirok, Centerpartiets partiledare, han tycker då, läser jag i vår text på gp.se, att Carl-Oskar Bolin har fel inställning. Alltså. Mm. Och sen säger han då att det är inte någon enskild väg någonstans som har drabbats. Det är våra stora Europavägar. Och det är också inte första gången. Det var precis samma sak i vintras, säger han. Han menar liksom att det är inte sommardäck, de som har bytt till sommardäck, det är inte deras fel. Utan staten måste ändå ta ansvar ändå. Ja, han menar liksom att som minister så får man ändå ta lite ansvar för helheten här. Okay. Man måste kunna ge sig ut i ishalka med sommardäck. Det säger han inte. Och på statens watch. Liksom. Det måste man få. Ja, utan att någon säger att det var dumt. Alltså, oklart om det är det han säger. Nej. I alla fall, ja, han menar då att som statsråd så kan man liksom inte krypa ur det här och säga att det beror på att människor inte har tagit ansvar när folk måste övernatta på motorvägar. Och att enskilda då har valt att åka med sommardäck istället. Jag tror faktiskt inte att den bilden är helt med sanningen överensstämmande, säger Muharrem Demirok. Jag känner lite att det är många som tar chansen att liksom ge sig in i den här debatten för att det är någonting av det mest relaterbara som finns här i Sverige. Det här skiftet mellan sommar- och vinterdäck eller vinter- och sommardäck. Och även att sitta i bilkö. Ja. Väldigt relaterbart. Alla kan liksom sätta sig in i det. Det väcker mycket känslor. Det är något av det svenskaste vi har. Mm. Liksom det här med årstidernas skifte och så även däcken. Mm. Då vill man gärna in där och peta. Ja, just det. Var där det bränns liksom. Finns det ett litet utrymme till mig här och säga någonting? Känner Muharrem Demirok. Exakt. Ja, jag upplever att det finns det. Och här kommer min åsikt. Här kommer den. Någon annan som tyckte att det fanns lite utrymme, det var infrastrukturminister Andreas Karlsson, KD. Han kallade till pressträff igår. Och där sa han då att regeringen vill höja böterna för att köra med sommardäck på vinterväglag. Det fortsätter. Det fortsätter. Mm. Men hade det spelat någon roll i det här fallet? Hade det hjälpt för dem som eventuellt körde med sommardäck då? Nej, just det, för det är ju ändå... Det är ändå så att enligt rådande lagstiftning så måste vinterdäck användas till och med den 31 mars. Just det, och, nu är det ju april. Nu är det april, exakt. Det var ju i söndags 31 mars. Då måste man använda vinterdäck vid vinterväglag. Men man får också använda dubbdäck fram till 15 april. Ja. Så det finns ett litet överglapp där. Men kravet liksom på vinterdäck, det har ju redan löpt ut. Mm. Men det är ju svårt det där, för jag har ju dubbdäck liksom och är så här lat med att byta och känner klockan börjar ticka och stressad att snart måste jag byta, annars får jag inte köra längre. Nej. Men om jag hade bytt, om jag hade varit duktig då i den situationstecken och bytt för redan en vecka sedan, som jag berättade igår, som min granne som stod en liksom solig marsdag och bytte och jag kände mig så slarvig då för att han var så tidigt ute. Men hade jag gjort det, då hade jag också irriterat KOB, Carl-Oskar Bolin. Precis, och du hade också... han fått höra om ett fall till av en person som bytte till sommardäck. Ja, och du hade ju fått liksom, då för att du hade bytt för tidigt. Precis. Ja.
Men man undrar också... Förutom att jag aldrig använder min bil typ. Jag bara flyttar den från ena sidan gatan till den andra. Är det sant? Jag har lite förslag på lite vad din bil kan användas till. Kan låna den. Men man undrar också, vet man verkligen att det var sommardäck som var problemet? Nej, jag vet inte det. Nej. Vår politikreporter Alexandra Karlsson Tenitska, hon ställde den frågan just till vår infrastrukturminister Andreas Karlsson. Mm. Har du och Bolin några belägg för att det överhuvudtaget har hänt i det här fallet? Alltså att folk har fastnat med sommardäck då? Mm. Nej, det är för tidigt att peka på orsakssamband eller dra några förhastade slutsatser. Vi har uppmanat att inte ge sig ut på vägarna med sommardäck. Mm. Varför tyckte ni att det var relevant om ni inte vet att det har hänt? Underbar fråga. Ja, verkligen. Mm. Det är väl självklart att man inte ska ge sig ut med sommardäck på vintervägar, säger Andreas Karlsson. Jo. Något mer som man säger som är självklart, det är att man dricker ett glas vatten när man är törstig. Nej, jag skojar bara. Det sa han inte alls. Men ja, självklarheter helt enkelt. Han börjar rada upp massa självklarheter, ja, liksom, oavsett om det har relevans eller inte. För vad som har skett. Så, det vet han inte. Det är mycket godare om man saltar sitt pastavatten. Precis. Tack så mycket. Men okej. Okay. Slut på presskonferens, exakt. I alla fall, två stycken förslag presenterar han, och det ena är då, som jag nämnde, att man vill höja böterna då för att köra med sommardäck i vinterväglag. Mm. Exakt hur mycket de ska höjas, det har man inte landat i. $1 million. Om Carl-Oskar Wollin får bestämma, ja, så kanske det är någonstans där uppe. Mm. Och det andra förslaget är då, kanske till glädje för dig då, att utreda om förbudstiden mot dubbdäck kan skjutas på ett par veckor på våren. Jag vet inte, det är bara liksom att, det är bara att stryka det är en slarver medhårs, ja, om jag ska få förlängd tidsfrist där. Liksom. Ja. Det kanske inte, alltså jag menar, då kommer du bara börja skjuta upp det efter det nya datumet, ja, istället. Precis. Ja, precis. Jag tror inte man kommer åt mig genom den lagstiftningen. Nej, precis. Nej, inte så mycket att hämta för dem där i alla fall. Men ja, sommardäcksbråket fortsätter. En liten god harkling, ja, unnade jag mig. Huckfärdshosta, som en gammal kompis brukade säga. Ja. Kollar du på Bachelorette på TV4? Bachelorette? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej. Ja, men ibland måste jag få brista ut italienska. Absolut. Bara. Det kändes lämpligt, ja, i mitt huvud. Men svaret på din fråga är nej. Jag har inte sett det. Nej, det är nej. Känner du till ungefär vad programmet går ut på? Ja, ja, det bra. Är svårt att undvika. Det sprids ett klipp nu efter första avsnittet då av den nya säsongen. Och i det klippet så är det då alla killarna som sitter i ett slags litet eftersnack. De har samlats där i en liten panel med programledaren Malin Stenbäck, och då spelar hon upp en liten kommentar som kamerorna har fångat. Jag tänker att vi bara... Under programmet tidigare har de fångat. Precis, ja. Så jag tänker att vi bara tar och lyssnar på hur det lät på kommentaren. What the fuck? Anton, såg du någon som gick eller? Såg du någon som gick eller? Ja. Vilka vattenmeloner. Man fick vara med sig 40 kilo i pannet. Vad var det där? Ja, kolla, det där är 60 alltså. Övervikt man, hon betalar mycket för att komma hit alltså. Mm. De kommenterar. Ja, locker room talk. Ja, det är deltagaren Amir Ibrahim då som säger det här om en kvinnlig medarbetare i produktionen. Och han pratar ju om liksom, ja, han pratar ju om hennes bröst helt enkelt. Ja. Och kommenterar deras storlek. Känns så jävla liksom otidsenligt att kalla en tjejsbröst för vatten. Eller hur? Ja, eller hur? Ja, men okej, okay, alltså om en medarbetare i produktionen dessutom, ja, då. Ja, precis. Mm. Och det här... Dessutom, men ja, okej. Okay. Ja. Det är inte någon som är med i programmet on cam de pratar om. Liksom. Nej, utan det är någon som jobbar med programmet. Ja. Och det här togs då upp i Killarna avslöjar allt. Mm. Som är då en liksom sidogrej till Bachelorette kan man säga. Mm, typ som ett, ja, ett sidoprogram. Ett litet liksom, eftersnack. Extra material, ja, precis. Mm. Så är det. Och där spelade Malin Stenbäck då upp det här klippet. Vi kan väl liksom också bara ta och lyssna på hur lät det efter att hon hade spelat upp det här klippet i studion. Ja, ni skrattar ändå. Det är ju kul, vi skrattar ju tillsammans. Jag tycker inte att det här känns kul. Och också bara ta med sig, tänker jag, killar. Att man bär ett ansvar som man och som killar i grupp, och att vara tyst. Då säger man ingenting. Men vad hade du sagt?
Jag hade bett dig hålla käften. Ah, okay. Nice. Om du hade pratat så där om min kropp eller om någon jag känner, så hade jag bett dig hålla käften, för du har ingenting med det att göra. Okay. Det är du. Ja, det är jag. Ja. Mm. Hon röt till. Ja, det får man säga. Ja. Det är så här. Ja. Det är ibland, eller det låter lite som någon sån här, alltså en kille som inte är beredd på att någon ska säga ifrån mot en, typ som när man gick i skolan och någon bara skäller på en för man har gjort någonting, man bara okej, okay, nice. Och så att man säger nice för att det är bara någonting man brukar säga, men okej, okay, nice. Ja, man var så ställd lite, för att man får lite kris. Nice att du tycker så då. Ja. Man dryga sig lite kanske. Ja, men precis, och sen kommer den klassiska, ja, det är vad du säger. Ja, det är det. Ja, det är det. Jag sa I just said it, ja, man. Exakt. Ja, ja, Aftonbladet har i alla fall skrivit om det här och liksom pratat med Amir då, som kommer med sin liksom lite förklaring liksom till vad detta var. Och då säger han helt enkelt då att de hade druckit bubbel i 9 timmar. Han säger också att han idag kan tycka att kommentaren då var dum och tråkig, men han säger också då att Malin Stenback bad om ursäkt till honom efter att hon liksom sa det här som hon sa. Och han säger så här: jag sa att jag inte kommer ställa upp på den andra inspelningen, och då kom hon ut, bad om ursäkt över att det inte var professionellt gjort och försökte övertala mig till att komma tillbaka. Och han tycker då att TV4 har vinklat liksom detta. På vilket sätt då, eller framgår det? Det framgår inte riktigt, men han säger att hans kommentar var då ett resultat av flera timmars bubbeldrickande. Sätt dig själv. Ja. Det är ganska rolig formulering. Det må ha hänt att det är ett resultat av det. Det är ett resultat av det. Det kan ju finnas andra ingredienser liksom som det är ett resultat av. Ja, alltså du vet såhär, absolut att folk påverkas av alkohol, och jag säger såhär, om jag generellt ska uttala mig så här, att det kan ju också vara en kombination av flera timmars alkohol och en personlighet. Ja, visst. Vilken typ av värderingar man har, kvinnosyn och så vidare. Ja. Det kan finnas många liksom variabler. Precis. Som ger resultatet att man kallar en tjej för liksom att hon har så schyssta vattenmeloner. Ja, exakt. Det är ju inte heller så att varje gång någon dricker bubbel i flera timmar så händer exakt detta. Nej, så det har ju nog, det är liksom flera aspekter. Han säger så här i alla fall: sätt dig på en träbänk och drick bubbel i 9 timmar så får vi se om du kan behärska dig. Träbänk? Ja. Frågetecken. Jag menar kanske att det bidrog också på något sätt. Att vara obekvämt. Träsmak liksom. Så att han bara var tvungen att säga något riktigt sjukt till slut. Ja, exakt. Han fortsätter, jag berättar det också. Det var som att drick bubbel och håll käften tills vi är klara. Ingen sa varför det dröjde så länge. Det är klart man blir irriterad och lack och skämta lite för att döda tid. Sen att de filmade i den vinkeln så att hela Sverige tror att man är helt dum. Det var tråkigt, säger han. I den vinkeln? Ja, jag vet inte riktigt vad han menar med det. Jag tror inte han menar kameravinkeln. Han kanske sa väldigt så progressiva saker som klipptes bort också. Just det, precis innan. Typ att han sa det på, såg du den där tjejen, vilka jävla lökar, typ så här. Hon förtjänar verkligen lika lön som exakt. Mig till exempel. Att han liksom med det klippte de bort dem. Precis. Kan det varit så? Jag vet inte. Vi spekulerar. Aftonbladet har i alla fall sökt både TV4 och Malin Stenbeck, men de verkar inte ha nått fram. Nej, för jag är lite nyfiken på vad Malin Stenbeck säger om det här med att hon bad om ursäkt, för att samtidigt så här, att det var oproffsigt. Det är ganska proffsigt gjort av henne, för det är väldigt bra TV. Det har ju blivit ett viralt klipp att hon bara säger ifrån mot hans liksom sexistiska kommentarer. Jag vet inte om det är något man... Ja, det hade varit intressant att höra ännu mer från henne då. Ja, precis. Jag tyckte det var också... jag vet inte, jag såg kommentarerna på Twitter på liksom TV4-nyheterna rapporterade om det här. Och att det var väldigt många kommentarer som var så här, bara, är det här verkligen nyheter? Kom igen nu TV4, är det här nyheter? Man bara, ja men typ så här, det blir ju lite nyheter när ingen... tycker att det är något konstigt. Ja, precis. Att liksom alla bara sluta. Det var många killar i den här panelen, kan jag säga. Jag har ingen liksom siffra. På Bachelor. Men det är det också, att ingen säger någonting. Nej, precis. Det var också ett roligt försvar av någon där i klippet. Bara, vi skrattar ju tillsammans. Ja. Det är väl underbart att få skratta tillsammans. Mm. Ja, ett stort diskussionsämne senaste dygnet, det här klippet. Ja. Mm. Ja, men just det. Emily undrar... hon ska ändå gifta sig med en av de här då. Bacheloretten. Ja.
Det antar jag. Det är väl det som är programidén. De tilltänkta brudgummarna som sitter där. Mm. Ja. Kämpa på. Ja, men då ska vi väl äntligen få det där som jag tycker om, nämligen en koncentrerad dos av nyheter i ett telegramformat. Och det är Adam Bergsten som ger oss de nyheterna. Du är redo, Adam? Ja. Då slår vi över i tonen här och ger dig ordet. Attacken mot en hjälpkonvoj i Gaza från World Central Kitchen, där 7 människor dog, utfördes systematiskt bil för bil. Det säger hjälporganisationens grundare José Andrés till Reuters. Andrés säger också att det inte ska ha rört sig om ett missriktat flyganfall. Attacken skedde över en sträcka på 1,5 till 2 kilometer. Enligt BBC kallar Israels finansminister Nir Barkat anklagelserna för nonsens. Landets president Isaac Herzog har bett World Central Kitchen om ursäkt och uttryckt sin djupa förtvivlan. Detta skriver Omni. En jägare skulle skjuta en räv men sköt istället ihjäl en häst. Nu har han dömts för framkallande av fara för annan i tingsrätten i Hässleholm, det rapporterar P4 Kristianstad. Det var i oktober 2021 som jägaren av misstag sköt ihjäl hästen och sedan själv larmade polisen. En kvinna befann sig i ett boningshus bortom hästhagen dit jägaren siktade, och rätten bedömer därför att det fanns risk för att skotten skulle kunna ha träffat en människa. Jägaren är sedan tidigare ostraffad och döms till böter. Håll i hatten och dra på galoscherna. Det blir mer oväder. I detta nu drar nästa snöväder in över oss, och SMHI har utfärdat en gul varning för nordvästra Götaland från Göteborg upp till Strömstad och in till Vänern. Varningen gäller från klockan 8 på morgonen till klockan 8 ikväll, men till skillnad från tisdagens snökaos som började som regn och sedan gick över till snöfall gäller det omvända under torsdagen. Omväxling förnöjer. Ja, men visst är det så. Du gillar ju det med omväxling. Ja, jag älskar det. Vi pratar ju om det hela tiden. Ja, ja. Du brukar väl säga igår just det. Igår på lunchen, alltså 25 minuter. Var det just det här med att det förnöjer då? Ja, det var det. Som det är en käpphäst du har. Mm. Jag gillar att bli förnöjd. Du gör ju det. Tack så mycket, Adam. Tack, tack. Ja, men jag vet inte om du såg det, Linnea, men igår så gav sig ju hela 55 debattörer ut i Expressen i protest mot den nya könslagen som den kallats. Ja, jag såg Agnes Wolds ansikte bland annat på en bild. Precis, hon var en av dem. Margot Wallström var en annan. Marianne Lindberg, Dick Harrison med flera. 55 stycken var de alltså. Och de skrev att lagen, den är inte demokratiskt förankrad till exempel, och de vill inte ha den här lagen. Är väl kontentan av det hela som de skriver. De är emot. De är emot den här nya lagen, och de skriver i den här debattartikeln i hopp om att skeptiska riksdagsledamöter ska våga stå emot partipiskan. Mm-hmm. För det är ett lagförslag som lite grann splittrar Moderaterna och regeringen. M och L står bakom, KD och SD är emot, men inom Moderaterna så finns det ett antal riksdagsledamöter som inte är lika pigga på den här lagen. Och då är vi väl framme vid den punkten där många kanske undrar, vad är det för lag då? Ja. Vad handlar det om? Förlåt, får jag också fråga och be dig upprepa vilka som var för och emot? Moderaterna och Liberalerna, de står bakom, de är för och KD och SD är emot då. Ja, splittring inom Tidögänget. Ja visst. Vad innebär då den här nya lagen som det blivit sån vild debatt kring? Kanske har man inte koll på det. Tur då att det finns en förklaring i 5 pedagogiska punkter på gp.se som jag har kokat ner lite ytterligare. Underbart. För att det ska passa radioljudmediet. Vi börjar med att det är en lag som man ska rösta om nu i april då antagligen, som gör det enklare att byta juridiskt kön. Mm.
Det är vad den handlar om. Och grundtanken är att minska väntetiden för transpersoner som vill byta juridiskt kön. Att man vill förenkla den processen för dem. Och dessutom så vill man skilja tydligare på liksom den medicinska och den juridiska biten alltså. Ja. Att man liksom juridiskt byter sitt kön eller att man då gör en könsbekräftande i ingrepp till exempel. Mm. Att man vill skilja på de sakerna. Och dessutom så vill man då sänka åldersgränsen för att byta juridiskt kön. Att man ska kunna göra det redan från 16 års ålder istället för 18 års ålder som det är idag. För som det är idag, för att man ska då få byta juridiskt kön så krävs en diagnos, transsexualism samt en ansökan till Socialstyrelsens rättsliga råd för att byta juridiskt kön då. Alltså vad som står i ditt pass, om du är man eller kvinna. Det är så det ser ut idag i ditt pass. Man eller kvinna. Det. Precis, och om man söker upp någon på någon sån adresssajt eller någonting. Till exempel, kan det ju så också. I olika register så att säga. Och med den här nya lagen då så krävs inte den här diagnosen utan istället vad man kallar för en enklare medicinsk utredning av en läkare eller psykolog. Ja, och dessutom så sänks gränsen då från 18 år till 16 år. Och varför vill man ändra det? Jo, men jag var inne på det. Det är ju då att man har en förhoppning om att det ska minska lidandet för den som får vänta länge på att få ändra sitt juridiska kön. Man kanske mår dåligt för att man upplever att man är liksom fången i fel kön så att säga, i det juridiska. Och det har ju varit liksom, det har vi ju sett genom åren, mycket liksom medierapportering kring psykisk ohälsa bland unga transpersoner och så vidare. Och att man vill hjälpa dem med den här frågan. Liksom många transpersoner och organisationer som driver transfrågor har länge velat ha den här lagen eller till och med ännu längre gående lag kring detta. Jag kan återkomma lite till det. Ja, men så det är liksom grunden i vad lagen handlar om och varför är de då så kritiska, till exempel de här 55 debattörerna. I debattartikeln som jag nämnde då så är personerna i början där noga med att påpeka liksom först och främst att de stöttar transpersoners rättigheter och ser dem som en skyddsvärd grupp i samhället. Mm. However, sen kommer liksom, ja, det behöver kanske inte vara ett men nödvändigtvis, men sen kommer fortsättningen då, varför man är kritiska. Och de säger att deras övergripande poäng, det är att det finns fler skyddsvärda grupper, som de säger då, som kvinnor och barn till exempel. Och de menar att den här nya lagen kan slå mot de grupperna. Mm-hmm. Då. Hur då? Ja. Ja, men, dels så menar de, ja, det har inte riktigt med det att göra då, men att den här enklare medicinska bedömningen som ska krävas då med den nya lagen istället för den här diagnosen som tar längre tid att ställa då, att de menar typ att det är som ett enkelt läkarintyg ungefär. Att man fokuserar mer på den här personens upplevelse då. Och att man går till en läkare och de bedömer bara, jo men du ska nog få det här intyget då liksom. Och det tycker de är inte tillräckligt förankrat då i att det är lite lättvindigt man kan få det. Och de refererar då till granskningar i media som handlar om att unga liksom i vissa fall har ångrat sina könsbekräftande behandlingar. Och de tycker liksom att den här processen kanske är lite för snabb då. Ja, de tycker att man ska liksom göra det noga och ordentligt. Ja, det ska vara mer förankrat hos den här personen då ungefär. Sen blandar de ju ihop det lite där med könskräftande behandlingar, för det har ju inte med den juridiska ändringen att göra. Men de menar då att om det går snabbare att få en juridisk ändring där, korrigering, så är det liksom ett snabbspår för att få igenom den fysiska behandlingen. Om någon har fått byta juridiskt kön redan som 16-åring blir det svårt, menar de då, att säga nej, liksom. Säga nej sen när de är 18. Ja. Så att det liksom det skulle gå åt det hållet då. Att det blir enklare även att göra den här fysiska förändringen eller könsbekräftande ingreppet. Det är ju lite hur man uttrycker det där. En annan invändning då, som kanske är den som har blivit mer typ uppmärksammad i sociala medier och sånt där. Men det är väl det att de som är kritiska menar att den här lagen gör att biologiska män kan bli kvinnor i lagens mening utan att göra någon som helst ansträngning. Att det ska bli väldigt, att det blir väldigt lätt för en biologisk man att bara liksom så byta kön juridiskt och att den kan liksom dra vissa fördelar av det. De skriver så här: den som inte ser vad det kan få för konsekvenser för kvinnor som också är en skyddsvärd grupp är mer än lovligt naiv. Sen tar de inga exempel.
Nähä. Nej, tyvärr. Jag satt och hoppades. Jag förstår det. Det är därför jag har tagit in tidigare exempel från debatter som varit inte från de här personerna nödvändigtvis, men så som det har låtit lite där ute. Och det kan handla om att man får då tillgång till olika rum som tidigare varit vikta för kvinnor, typ att en biologisk man kanske byter kön och då får tillgång till liksom könsuppdelade utrymmen som omklädningsrum, kvinnofängelser eller kvinnojourer. Typ att en kriminell man döms och byter kön juridiskt för att hamna på ett annat fängelse. Aha. Eller att en kille är jättetrött på att gå på en snuskig toa och bara vill gå på den fina tjejtoan och byta kön för det. Nej, det sista var skämt. Det tror jag man kan göra utan att byta kön faktiskt. Att gå på tjejtoan? Kan man? Eller kan man? Även jag har gått på killtoor. Det är ingen som kollar. Nej. Alltså det är klart att man kan få lite blickar. Men, ja, det kan man ju. Nej, men det sista var väldigt skämt, men att det är liksom det har handlat om. Och men just den här... att det blir lite lättvindligt. Ja, att man inkräktar på liksom trygga rum för kvinnor då eventuellt. Och sen är det så här, jag ska säga det med en gång, att det här är liksom en stor och snårig debatt där jag försöker sammanfatta nu liksom de stora punkterna, och de som är väldigt inne i den här tycker säkert att så här, varför tar du inte upp det här och det här och det här, och andra sidan också så här och så här och så här. Men ja, jag får väl bara liksom ursäkta mig med att vi måste liksom förenklade för att göra det lite tydligt här ungefär. Ja. I alla fall, det är en del av kritiken och därför man ifrågasätter den här lagen. Man kan läsa hela debattartikeln på Expressen om man vill veta mer. Samtidigt då, för att ta lite från den andra sidan, de som tycker lagen är bra, Signe Krantz, ordförande för organisationen Transammans, säger att den här lagen skulle göra livet så mycket lättare för många transpersoner. Hon är med i ett längre reportage som vi på GP har skrivit också, som jag kan tipsa om för vidare läsning, där man tar ett grepp om den här frågan. Hon säger dock, Signe Krantz, att man egentligen står bakom den förra regeringens lagförslag där det föreslogs att man redan från 12 års ålder skulle kunna ändra kön utan medicinsk prövning. Och hon kallar det förslaget som kommer nu då ett urvattnat kompromissförslag. Så hon är inte supernöjd heller. Nej. Men menar ändå då att många skulle bli glada om den här nya lagen trädde i kraft då. Och hon tycker att hon menar på att den liknar lagar som det finns i våra grannländer. Och där har de drivits igenom utan att de orsakat massa problem, som hon säger. Aha, okay. Kanske det här med att det lättvindigt byts juridiskt kön för att liksom åtnjuta vissa upplevda fördelar kanske då. Hon är inte helt nöjd, inte kritikerna heller, och som jag är inne på, inte alla moderater heller då. Nej. För det är ju lite intressant på ett politiskt plan. Expressen rapporterade igår att flera moderater är kritiska mot Ulf Kristersson i detta. En ledamot säger till Expressen, han har gjort sig helt osynlig trots att det är han som tvingat fram där. Han borde kliva fram och stå för det, inte vi som är emot. Han borde brösta lagen liksom. Ja, det borde han göra. Backa den offentligt. Ja. Gå ut och snacka om den. Precis, för nu finns det ett antal moderater som inte tycker att man ska driva igenom det här. Så vi får väl se hur det går när det väl ska röstas om det. Sen är det ju ganska intressant, eller typ beklämmande, eller hur man nu väljer att se det, hur den här frågan som rör transpersoners rättigheter har verkligen blivit ett slagträ i debatten. Det är någonting som triggar väldigt många. Ja. En slags symbolfråga som ju är väldigt infekterad. Men jag tänker att den aspekten av det hela, hur det har blivit så, att det är en del i liksom någon slags anti-woke kulturkrig strömning på internet, det kanske vi får ta en annan gång. Det får vi nog. Oj, vad lågt jag hade på mickarna. Det var väldigt lågt. I Israel så har man röstat igenom en ny lag som ger premiärministern möjlighet att stoppa utländska medier som kan skada den nationella säkerheten. Mm. Så heter det. Ja. Och många menar då att det är ett sätt att komma åt Al Jazeera från Israels sida och få ut dem i landet. Benjamin Netanyahu har i princip sagt det rakt ut. Det här har blivit en väldigt stor grej, och en som är kritisk mot den här nya lagen, det är Erik Larsson då från Reportrar utan gränser. Vi ska ringa upp här om en liten stund.
Nyhetsshowen torsdag 4 april, och i Israel så har en ny lag som sagt röstats igenom som ger premiärministern möjlighet att stoppa utländska medier som man anser skadar den nationella säkerheten i landet. Benjamin Netanyahu har tidigare sagt att han direkt efter att lagen antagits skulle agera mot nyhetskanalen Al Jazeera specifikt då, som är baserad i Qatar. Och Netanyahu kallar Al Jazeera för en terrorkanal, och Israel har flera gånger hävdat att tv-kanalen har kopplingar till Hamas. Al Jazeera däremot kallade Israels agerande för mycket farligt. Organisationen Reportrar utan gränser, de är kritiska till den här lagen, och vi har med oss nu deras ordförande här i Sverige, Erik Larsson. God morgon, Erik. Ja, god morgon. Du, om du skulle beskriva, vad är det egentligen den här medielagen i Israel innebär, som du uppfattar det? Nej, men lite kortfattat som du är inne på, så Israel, de vill förbjuda utländska medier som anses utgöra en säkerhetsrisk, helt enkelt. Och den här lagen gör det möjligt att stänga bolagets olika mediebolagsredaktioner i Israel. Man kan ta ner servrar, man kan beslagta egendom. Och nu är det tänkt att den här lagen ska gälla först i 45 dagar. Mm. Sen ska det vara möjlighet att förlänga den ytterligare 45 dagar. Och den håller, vad säger man, den träder inte kraft, utan den ska räcka fram till 31 juli. Mm. Eller till operationen Swords of Iron är slut, som är då den militära operation som landet genomför i Gazan. Mm. Al Jazeera har ju då varit i fokus direkt. Har man agerat på något sätt mot dem ännu? Ja, det skulle jag absolut säga. Alltså, tre av kanalens reportrar har dödats redan nu sen terrorattacken 7 oktober. Och det har varit flera journalister som har skadats. Men vi har redan tidigare sett att man har varit mycket kritisk mot Al Jazeeras rapportering. Mm. Jag kan till exempel nämna att i maj 2022 så var det en känd, väldigt känd Al Jazeera-journalist som heter Shirin Abu Akleh som sköts till döds av en israelisk krypskytt när hon rapporterade från Jenin. Och året innan dess, så 2021, så lämnade vi på Reportrar utan gränser in klagomål mot till den internationella brottmålsdomstolen efter ett israeliskt flyganfall där Al Jazeeras kontor och flera andra mediekontor förstördes. Vad har Israel sagt om det? Jag menar, jag antar att de inte officiellt säger att de bombar Al Jazeera mål och individer i Gaza medvetet. Nej, Israel hävdar ju då att man skyddar journalister eller inte gör medvetna attacker mot journalister, såklart. Så är det. Men samtidigt så har man, liksom, det finns ju politiska röster i landet som eldar på stämningen och har riktat väldigt kraftfulla anklagelser mot kanalen. Så att det finns en väldigt hetsk stämning som är riktad mot just Al Jazeera. Och det här har ju att göra med att det är en kanal som har en pro-palestinsk vinkling. Det är inget att sticka under stolen med det. Särskilt då den arabiskspråkiga sänderna är ganska pro-palestinska. Men å andra sidan så kan man ju också säga att det finns ju alla medier vinklar på sitt sätt, och enligt vårt sätt att se det så är redaktionsledningen på Al Jazeera, den är oberoende, den är inte styrd. Mm. Det är inte som till exempel den här ryska propagandakanalen RT som är mer eller mindre underordnad den ryska försvarsmakten. Ja, men jag läste, du skrev om det i en debattartikel, att den har ju förbjudits på sina håll, och ja, precis, att det är mer en direkt propagandakanal då, och att Al Jazeera ändå har en, ja, men redaktionell integritet på ett annat sätt då, eller att man har någon slags ambition av att visa upp flera sidor, eller hur liksom pro-palestinsk är den? Hur nyanserad är deras rapportering? Ja, det är svårt att sätta in det på någon sorts skala, såklart. Men jag kan säga att det är som skiljer mellan RT och Al Jazeera. Alltså, Margarita Simonian, som är alltså chefredaktören för RT, hon har ju öppet sagt att RT är en förlängning av den ryska försvarsmakten. Mm.
Och det, något liknande har jag inte uttryckt från Al Jazeeras sida. Så att, nej. Men Israel har ju också tidigare anklagat anställda hos Al Jazeera för att ha kopplingar till Hamas. Vad finns det för grunder för de anklagelserna? Jag vet inte. Alltså det är lite svårt att gå in på när man kommer med anklagelser mot enskilda journalister, för att jag kan inte se... Jag tror att det är ingen... Ja, men alltså, det är väldigt få som ser kanalen som ett terrororganisation, om man säger så. Sen så, jag menar om man jobbar på ett ställe, det finns ju alltid möjlighet att det finns personer, jag menar så kan det ju även vara på GP eller vilka andra medier som helst, liksom, att det är personer som begår sig skyldiga till brott, men det är lite en annan sak. Jag tycker ändå att när man pratar om det här så tycker jag att i det här sammanhanget så är det intressant att konstatera att efter beskedet så gick amerikanska Vita husets presstalesperson ut och sa att de stod bakom pressfrihet och de såg vikten av att journalister rapporterar från hela världen, och de betonade också att Al Jazeeras rapporter från Gaza var viktiga. Mm. Så att uppenbarligen så är det inte Vita husets bedömning, eller inte många i omvärlden som delar den israeliska bedömningen. Nej. Men har man måste, ja. Nej, men jag bara tänkte på om man har agerat mot Al Jazeera efter lagens inträde, att man liksom har, ja men du pratade om det där, att man liksom kan stänga ner redaktioner, förstöra servrar och sådana, liksom har några sådana grejer än så länge inträffat? Igår verkar det inte ha varit så. Jag vet inte vad som har hänt här under natten nu, så det kan jag inte riktigt säga. Men jag vill bara betona också att det är inget konstigt med att det finns en konflikt mellan militär och medier i krigssituationer. Nej. Det är liksom en klassiker att skylla på budbäraren. Det har gjorts i många länder. USA gjorde det till exempel under Irakkriget. Mm. Och då var det CNN som stod i skottkluggen. Och det handlar ju såklart om att militären vill kontrollera vad det är för information som kommer ut från olika konfliktsituationer. Och man vill inte se obehagliga bilder av civila som har dödats. Men man är också orolig för att medier som sänder bilder och tar foto beskriver att man ska röja militära positioner eller framgångar eller tillbakagångar eller sådär. Om de skulle stoppas liksom Al Jazeera helt i sitt arbete i Gaza, vad skulle det innebära för alltså informationen och medierna? Alltså, nu är det ju svårt för dem att stoppa Al Jazeera i Gaza. De finns ju där redan. Det är en av de få kanalerna som har bevakning där. Så det är lite oklart att se. Däremot så kan man ju stänga ner liksom redaktion i Israel och också palestinska områden och försvåra för det. Jag har lite svårt att säga vad det skulle innebära, men rapporteringen från Gaza kommer säkerligen att fortsätta ta till. Men det finns en risk med den här typen av lagar, och det gör att man kommer att se journalisterna som arbetar för Al Jazeera som ett legitimt mål, helt enkelt. Mm. Nu har vi pratat om Al Jazeera framförallt, men har ni någon uppfattning om hur andra oberoende medier i Israel liksom påverkas av den här lagen och hur fria de känner sig i sin rapportering kring kriget? Jag har inte det just nu. Jag tror att det är ett ganska långt steg till att ge, liksom att förbjuda i alla fall de stora internationella tv-kanalerna. Men jag har ingen liksom direkt bild av hur den kommer att kunna tillämpas eller vilka risker det finns där. Nej. Ja, vi får se hur den här lagen kommer att tillämpas rent konkret. Och kan ju upprepa att Benjamin Netanyahu själv har sagt att han skulle agera då mot nyhetskanalen Al Jazeera. Och hur konkret han ska gå tillväga med det, ja, det återstår väl att se då. Vi säger stort tack till Erik Larsson som är ordförande i Sverige för organisationen Reportrar utan gränser. Tack ska du ha, Erik. Tack så.
Ja, det är inte så att det snöar ymnigt just nu här över Göteborg i alla fall. Det skulle väl övergå i regn, den här gula varningen som Erik pratade om. Just det. Mm. Adam. Ja, precis. Det var det Reportrar utan gränser vi pratade precis, om vädret med. Alla journalister, they're all the same to me. Erik, precis. Adam. Jag och Isabella, det är ingen skillnad. Men okej, Erik, du hade tänkt på något. Ja, det har jag, Fanny. Mm. Vi ska prata om kisskaos i Hälsingland. Kisskaos i Hälsingland, ja. Mm. Jag är idel öra. Jag hajade till när jag surfade runt bland SVTs lokala kanaler igår. Och undrade vad som hände ute i landet. Och då ser jag bland annat att bybor upprörs då över kisskaos i Kårböle i Hälsingland. Känner du igen den orten? Kårböle? Ja. Oh ja, nej det gör jag faktiskt inte. Jag har inte hört den. Det låter som det skulle ligga ännu längre norrut tycker jag. Ja, jo, men det, så kan det vara. Det, det är var det ju, jag har på Kårböle. Ja, men det var ju där som det härjade liksom riktigt ordentliga skogsbränder sommaren 2018. Aha, ja. Mm. Så då hörde man mycket i Rapport så, i orten Kårböle. Ja. Och så, men det uttalas inte så utan... Nej, alltså jag tänkte jättemycket på det här igår. Jag jobbade i Hälsingland den sommaren. Och då var det ett snack... Va? Ja. Det har du aldrig berättat. Jo, under den brandsommaren. Ja, men jag jobbar inte så mycket med bränderna. Nej, okay. Jag höll mest på med fågelbajs på gångvägar och sånt. Det var ju mitt första sommarvik. Så jag fick, ja. Jo, men det ringer någon klocka. Det ringer någon klocka och sånt. Men, nej, men då var det... Det är ju svårt att uttala för att det, när det är liksom en dialekt som man själv inte har, då låter det ju bara konstigt när man försöker uttala det på det sättet. Men typ Kårböle. Kårböle. Det är min uppfattning att man säger. Mm. I alla fall, nu handlar det inte om bränder då, utan om kisskaos. Och det är problemet att folk stannar och kissar mitt i byn. Det har, så har det varit i många år. Va? Ja. Det låter väldigt märkligt. Det kan tyckas märkligt, men det är nämligen en väg som många åker upp på fjällsemester. Mm. Men att man stannar mitt i byn, varför gör de på detta viset? Jo, för att nyligen så har ett par toaletter vid en rastplats nära där stängts. Då tänker jag pissa rätt i byn. Ja, precis. Och det har då bland annat Gunnar Malmström, som är ordförande i Kårböles byalag, gjort. Tröttnat på. Ja, tröttnat på. Vi kan väl lyssna lite grann bara på vad han berättar för SVT. Ja, det är både män och kvinnor som gör både ettan och tvåan här. Så att det, går man förbi här så ser man alltid något. Ettan och tvåan? Ettan och tvåan, både det, män och kvinnor. Det är ju rena rama Mount Everest-stämningen där. Där de har ju hört om bajsförbud och ta med din egen påse och allt sånt där. Exakt, precis. Ja, precis. Uppe i fjällen också pratade vi om för ganska länge sedan. Det gjorde vi till och med kanske. Att det var problem med det. Men det känns inte trevligt helt enkelt, säger Gunnar. Och folk, att folk står och pissar överallt. Men förlåt att jag stoppar upp igen, men alltså... I byn liksom, är det utanför ICA-butiken eller så här? Nej men alltså mitt och mitt, men det är vid det är flest frikissare skriver SVT i Gävleborg då att det syns vid den nedlagda macken in till återvinningsstationen. Det finns inte längre någon toalett, men det går att tanka och ladda sin bil. Och där ska folk gå och återvinna då, så sitter någon och hukar. Exakt. Ja. Och nu var det ju vinter och snö när de var där. Så och SVT det. Så kunde man ju se tydliga spår av var folk har varit. Liksom. Men också då när snön smälter. Ja. Då, liksom, då kommer det fram. Det som gömts i snö dyker upp i tö. Exakt. Till exempel B-korvar. Exakt. De har också träffat en Börje som, och på hans gård så är det liksom folk som typ går in i hans ved liksom skjul. Jo, så han, vet du vad han har gjort? Han har ställt ut en jättestor skopa från liksom en grävskopa för att förhindra att folk ska liksom gå in mitt bland hans ved och uträtta sina behov. Det får han ju göra då, Börje. Ja, det får vad han är det verkligen. För, vad är det för folk? Ja, kan precis. Man undra. Det är väl turister. Ja, får man anta, jo, som är på genomresa absolut. Mot fjällen. Det är väl fjällen. Inte grannen till Börje som gör så här. Nej, det får vi inte hoppas. Får vi ringa dit Robert Aschberg i så nej, fall? Gunnar berättar lite mer. Hela busslaster stannar vid kyrkan och ställer sig och pinkar vid staketet i kyrkan då. Va? Nej! Vad är det här? Ja. Det är jävla kättare. Det är ju kris. Ja. Det är ju kris. Och vet du vad jag ser i en sån här artikel som SVT där har länkat in? Från juli 2021. Folk bajsar vid fornminnet i Kårböle. Nej men. Citat, otrevligt. Det kan man...
Det är väl ingen överdrift. Nej, så att det verkar liksom vara ett återkommande problem detta. Och det är, beror dels, det har funnits tidigare också, men det har blivit värre, säger Gunnar då, sen de stängde den här rastplatsen. Men finns det ingen toa på fjället? Jo, men det är ju hört det. Dem att hålla det är väl sig. Det, ja, men det är väl det som är den eviga frågan. Kommunen håller på att titta på detta. Ja. Men det handlar ju också om vem ska betala för toaletter in till såna här stora resvägar. Mm. Det är ju väl Trafikverket. Ja, det är kommunen. Ja, det är lite körigt. Det är en pengafråga där. Ja, SVT har då också pratat med Trafikverket. Där får de tag på, ska vi se om jag hittar hans namn här, bara Henrik Kjellin, som jobbar då som regional åtgärdsbeställare på Trafikverket. Kissebajsansvarig. Ja, det är möjligt att det är faktiskt den inofficiella titeln. Precis, en underrubrik till detta. Och SVT frågar då så här, men har ni någon lösning på kort sikt? Man får hålla sig tills man har kommit till en toalett, helt enkelt. Säger alltså Trafikverket. Jag tyckte det var helt underbart att han började fnissa lite på slutet. Ja, de det är mycket roligt. Inne på det här nu att liksom lägga det på individens ansvar med sommardäcken exakt. Och håll dig och precis. Är du nördig eller? Håll dig och ta sommardäck. Nej, men än så länge är lösningen håll dig bara. Ja. Det är det det är. Så att man kan inte man ställa stammar... ut en bajamaja då? Eller jo, liksom men, testa du vet, den då är det, jag tror att knäckfrågan verkar vara vems ansvar är detta? Ja, då ska någon hämta Trafikverket och, den, och kommunen och vem ska betala? Hur ska vi göra egentligen? Så att, jag tror inte det är någon som är sugen på att liksom ta ansvar för en bajamaja. Nej, otrevligt to say the least situationen i Hälsingland. Jag vill bara förtydliga då att det alltså inte är kisskaos i hela Hälsingland. Hela som Hälsingland. Man brukar säga, utan Korbele är det. Vi specifikt om det. I Korbele? Ja. Var i hela Hälsingland? Vid fornminnet bland annat då. Luis Rubiales har återvänt till Spanien. Jag visste inte ens att han inte var i Spanien. Nej, han har varit utanför Spanien och när han då återvände till Spanien och flygplatsen i Madrid så greps han. Ja. Han förhördes men släpptes några timmar senare. För den som glömt, Luis Rubiales, vad var det han gjorde? Han kysste den spanska landslagsspelaren Jennifer Hermoso på munnen. Precis, frågade han inte ens utan han var helt sonika. Tog den, ja. Precis, inte gav utan tog. Och fick ju väldigt hård kritik för det. Men det är inte därför han har blivit gripen på Madrids flygplats. Det handlar inte om det. Utan det är en utredning som rör bland annat korruptionsbrott. Jasså? Se där, ja, precis. Åtalades ju faktiskt för sexuella övergrepp och olaga tvång i det här Jennifer Hermoso-fallet då. Och åklagarna i det fallet uppgav nyligen att de vill att han döms till fängelse i 2,5 år för den kyssen som skedde utan samtycke då. Men i den här utredningen som det här gripandet rör då, den har hållit på ganska länge. För det är korruptionsbrott och misstänkt penningtvätt från åren 2018 till 2023. En 5-årsperiod alltså. Ja. Och det handlar om lite olika saker, men en sak som lyfts ut då är oegentligheter kring den spanska superkuppen. Det är ju, vad är det egentligen? Det är när ligavinnaren möter vinnaren i Copa del Rey, alltså typ spanska kuppen. Och det är väl alltid Barcelona och Real Madrid typ. Så, är det bara en match? Ja, superkuppen är väl en match mellan vinnaren av spanska kuppen och vinnaren av ligan då. Ja, låg ribba för kupp. Om jag har fel, men det brukar vara så. Ja, verkligen så. Men grejen med den är att den brukar ju då spelas i Spanien, för det är en spansk turnering. Men den utlokaliserades till ett annat land. Vill du gissa vilket? Qatar. Ja, Saudiarabien. Saudiarabien. Men du är liksom i rätt härad där. I en uppgörelse som gav det spanska fotbollsförbundet inkomster på runt 450 miljoner kronor per turnering. Jaha. Och då misstänker man att en del av de miljonerna ska ha hamnat i fel fickor. På ett oegentligt sätt då, och för några veckor sedan så genomsökt man slog till
mot Rubiales bostad i Granada i jakt på bevis, och då ska man ha tagit till fånga, eller vad säger jag, det är inte det man gör, tagit i beslag en surfplatta och en mobiltelefon. Åh, oh, nej, släpp mig! Ja, släpp mig! Jag tejpa surfplattan. Tänker jag bara på det gamet i Word. Ja, precis. Mm. Ungefär den stämningen var det. Och då gick man igenom dem, antar jag då, och kanske grundat på de beslagen och vad man hittade där. Jag vet inte om, det här, om hur mycket stor roll det spelade, men så grep man honom i alla fall. Civilgardet hämtade honom i en skåpbil på landningsbanan. Oj! Ganska dramatiskt, och där läste de upp hans rättigheter och tog fingeravtryck och sen förhörde honom. Men vad jag förstår, så här, det var inte liksom en så... Alltså han återvände frivilligt, Rubiales, för att... ja, han var kanske med, eller ja, medveten. Han hävdade att han är oskyldig. Ja. Och ett citat då till tv-kanalen La Sexta. Jag vill inte ge mig på att uttala det på spanskt vis. Nej. Men det låter sådär, så som jag uttalar det. Jag vet inte vad domaren har sagt eller vad civilgardet har undersökt. Pengarna på mitt bankkonto är ett resultat av arbete och sparande, säger han enligt den spanska tv-kanalen. Mm. Det är också liksom så här... It ain't much, but it's honest work. Att sälja spanska supergummen till Saudiarabien. Ja. Alltså även om man inte har förskansat sig, precis, på ett korrupt sätt, ja, tillgångar, så känns det inte riktigt som det där ärliga handtaget att tjäna pengar på som han vill få det att låta som. Precis. Har du sett den mimen med den där bonden liksom? Nej. Som säger så. Jag kan göra den mimen sen kanske och lägga upp på Instagram om jag har tid. It ain't much, but it's honest work. Så är det liksom en bonde som står på ett fält typ med liksom en säd slag i munnen. Men det är liksom Rubiales som säger det när han just har sålt av spanska fotbollsrättigheter till Saudiarabien. Jag har kämpat. Hard is work. Ja. Jag känns att jag avbröt dig 4-5 gånger med att berätta klart mitt. Vill du säga någonting mer? Nej, men jag vill bara säga att det var inte då ett resultat av att man har druckit bubbel i 9 timmar. Nej. Den här försäljningen till av spanska supercupen. Det har inte varit rättegång ännu. Nej, men, det är mycket som är ett resultat av olika saker idag. Ja, men precis. Men så är det ju ofta. Så är det verkligen. Med det mesta orsak man och verkan. Gör. Ja, precis. Men det som ofta glöms bort är att det kan vara resultatet av flera samverkande faktorer. Det är mer komplext än att en sak händer samtidigt. Bara där händer. Har vi ju ett juridiskt system, en rättsstat. Mm. Även i Spanien, som då får gå in och bedöma just de här det. Olika kedjorna av händelser och faktorer. Law 101 med Kalle Berg och Linnea Rundqvist. Kultur ska vi prata. Skillnaden hur man ser på kultur mellan Stockholm och Göteborg, typ. Björn Werner, vem är han nu igen då? Han är ju kulturskribent kan man säga. Journalist och tidigare kulturchef här på GP. Exakt. Han har skrivit en text som går ut här i helgen på GP om varför själva ordet kultur sticker i göteborgarnas ögon. Mm. Han har en liten spaningstext och vi gillar att prata om dem. Det gör vi. Inte minst när det rör skillnaden mellan Göteborg och Stockholm. Nej, då är det som att vi blir blinda för allt annat. Ja, jag bara... som flugor på skit. Ja. Vi är där. Sörplar törstigt i oss. Mums. Den typen av tankegods. Häng kvar! Thank you.
kulturskillnader och kulturkrockar. Det är ju alltid intressant, Linnea, tycker du inte det? Jo, det tycker jag verkligen. Vi ska komma in på det lite grann nu med Björn Werner, kulturskribent och tidigare kulturchef här på GP ska vi säga. Han skriver om kulturen i Göteborg i en artikel som går ut i helgen här i Göteborgsposten. Stan förtjänar bättre men gör ett förbannat bra jobb av vad den har, skriver Björn Werner, och tar liksom upp vad det är som saknas i Göteborg kulturmässigt och varför sticker själva ordet kultur i ögonen på vissa. Det är detta vi ska snacka om, bland annat Björn Werner. God morgon, är du med oss? Hallå. Jag är med er. God morgon, god morgon. Hur är läget? Får jag börja där? Jo, det är bra. Är det okej med att jag börjar där? Ja, självklart. Ja, men det är väl bra med oss också, Linnea? Ja, det är det. Absolut. Men du, i den här texten som publiceras i helgen då, så tar du liksom avstamp i en situation på Red Lion där en vän säger till dig då att du är nöjeschef och inte kulturchef. Vad är det som har gjort att den kommentaren fastnade hos dig? Ja, men det var som att han blev liksom så jäkla glad när han kom på att det var det han kunde kalla mig. För då blev det plötsligt nice. Att det var liksom så att jag gick runt och var så himla... inte att jag betedde mig på något speciellt sätt, men han kände att det här kulturchefen, tror han att han är kulturchefen? Nej. Du är nöjeschef. Och då på något vis var det som att då kändes det... Ja, då kunde vi umgås liksom. Han fick ni fick mer det här, liksom, att kultur satt upp en brygga för honom, bara själva begreppet. Det tyckte jag var lite talande för en lite mer bredare känsla jag haft av hur många göteborgare liksom tänker kring begreppet kultur som någonting som är lite för fint för dem. Mm. För du skriver ju också om liksom kultur som något som, ja, men som du är inne på, alltså retar upp och delar upp lite i två läger. Kan du liksom utveckla det lite grann? Ja, alltså det är ju en tes som jag driver. Jag har ju inte fakta i ryggen här 100%, men det är en väldigt stark känsla jag har, som jag ändå kanske har fått. Jag kan ändå tänka, som jag ändå satt som kulturchef ett tag, så har jag ändå fått en hel del tankar och känslor kring kultur riktade mot mig i Göteborg. Så jag tror jag har lite grund för det. Ja, nej, men min upplevelse är att det finns i Göteborg en ganska så tydlig uppdelning mellan folk som verkligen älskar kultur och de allra flesta andra som tvärtom är lite avigt inställda. Kanske inte egentligen till kultur, men kanske till begreppet kultur och den här finheten som kanske finns i kulturbegreppet. Så det är ganska stor tydlig uppdelning där. Och då är det en ganska liten klick i Göteborg som är de här finkulturella, och sen en ganska stor klick som är mer, vad är det här då? Kultur. Ja, men det är just den där finkultursagget som du talar om då, liksom gå på Operan och Stadsteatern. För kultur är ju så brett begrepp, menar jag. Ja, men exakt. Och det är väl såklart, det är absolut, det är väl egentligen finkulturbegreppet jag pratar om här. Men jag skulle ändå säga att liksom, det är inte så folk säger, utan min upplevelse är nog att när man säger kultur så är det liksom, då är det just det här, det fina. Jag tror ändå att om ni tänker efter, så kanske ni ändå känner er lite grann. Att man är lite så, att folk som ägnar sig åt att skriva böcker eller liksom hålla på och skriva essäer. Ha olika samtal. Vad är det för trams? Säger till början. Skriva en essä. Vem är du än? Varför ska du skriva en essä? Ja, samtidigt så här på Red Lion, där det här första samtalet utspelar sig, där sitter ju numera en och annan liksom mediepersonlighet som har en och annan essä i bagaget. Alltså jag tänker att det också finns liksom en klick av människor som jag vet inte, man kanske inte tycker det är liksom så här ett ärligt handtag som man är nere i hamnen och liksom lossar grejer typ. Du hör på mig, jag vet inte ens vad det heter. Man lossar grejer, det är väl det de håller på med där nere. Jag heller, men ska vara ärlig. Nej, men så här, alltså det som jag nog ändå vill, när jag sen så går jag då, för jag försöker förstå, okej, okay, ja, det här är en känsla jag har. Kan den stämma? Jag ringer till lite olika kulturprofiler i stan som jag inte 100% håller med mig kanske. Alltså, jag skulle säga att de gör det, men de vill ju inte hålla med mig. Okay. Det vill man ju inte göra liksom. Men på ett eller annat sätt så tycker jag ändå så här, Lydia Sangen, hon pratar om hur man blir en kulturperson i Göteborg, och då ska man, tycker hon, det finns inga genvägar, så då ska man läsa böcker i 15 år och sen så ska man
skriva en roman och sen så ska man sitta med i studiecirklar. Mm. Alltså det är verkligen så hög ribba tycker hon för att få vara med. Man ska gå den långa vägen och kunna visa upp så här, det här har jag gjort för att förtjäna att vara i det här rummet. Typ. Ja, och det blir ju på ett sätt då också kan man tänka lite exkluderande för de allra flesta som kanske inte orkar göra det. Då kanske man känner inför de personerna som gått den långa vägen att jaha, ja det har ju inte jag gjort, så att skitsamma då. Men vad är skillnaden mot Stockholm då till exempel? Alltså är det enklare där att så här valsa in som bara liksom någon sorts Twitter-personlighet? Det är väldigt mycket mindre vattentäta skott här mellan finkultur och det kommersiella och breda och media och kultur. Allting är mycket mer i en smet. Alltså ni vet kanske till exempel här Cyklopernas land. Mm. Ett klassiskt SVT-program i det här laget. Ja. Det är ju verkligen en sån mix där det sitter en massa sköningar som är kulturiga light. Typ. Ja, mixen kan ju diskuteras för det är också ett och samma kompisgäng som gör det och hälften av alla program i P3. Absolut, men vi kan också ta P3-klubben. Alltså det finns massa sådana exempel, men det finns också andra exempel. Överlag så är det ju så här att jobba med kultur i, att säga att man jobbar med kultur i Stockholm, det är nästan ett socialt smörjmedel för att komma in i fina salonger. Alltså, då kan man ju plötsligt liksom stå och gnugga arm med någon riking istället och så vidare. Det finns mycket mer alltså det är smörjmedel typ, och det är också, så å ena sidan är det ett smörjmedel för att komma in i fina rum, å andra sidan är det också mycket mer närmare lagt brett nöje. Mer skulle jag säga, om ändå, liksom, även om visst det är ett kompisgäng, men det är ändå trots allt ganska många av dem alltså viktiga personer i Stockholms kultur- och nöjesliv. Mm. Jag skulle säga så här, kultur och nöje är inte alls lika uppdelat i Stockholm, utan det är lite ett och samma. Mm, just det. Upplever jag det som i alla fall. Mm. Svår fråga då kanske, men varför är det så annorlunda här? Ja, alltså den främsta anledningen till att det är så annorlunda i Göteborg är att det inte finns några pengar att tjäna egentligen på att hålla på med kultur. Alltså det är ju det som är grejen. Finns typ inga kulturinstitutioner utöver liksom de kommunala som man kan gå till. Det finns bara en tidning, Göteborgs-Posten. Det finns liksom ingen möjligheten att göra karriär eller att faktiskt casha in på att ägna sig åt kultur är supersmå. Och det leder till att då blir det inte heller det här breda och dynamiska fältet, utan då blir det en liten klick av eldsjälar som gör allting. Mm. Och jag menar, det är också så pass, det är till och med mycket så att i Stockholm så finns mycket privata pengar som går till olika kulturverksamheter och olika slag. Det är inte bara regionen och kommunen som stöttar allting. Men i Göteborg så är det verkligen nästan bara kommunala pengar, medan de rika som faktiskt en gång byggde upp hela stan faktiskt, alltså tidigt 1900-tal, går till Röska, går till konstmuseet, går till stadsmuseet och så vidare. Allting är från privata pengar för den en gång i tiden. Det byggdes liksom upp så av mecenater. Mm. Men nu så har ju allt tagits över kommunen. Det finns väldigt få Göteborgsmiljonärer och miljardärer som vill investera i det här. Så det finns liksom, ekonomiska förutsättningarna är supersmå därmed, och det finns inte heller så många institutioner. Och det gör att det inte finns många möjligheter att leva på kultur i Göteborg helt enkelt. Och då blir det inte så mycket, då blir det inte så brett. Nej. Men ja, just det. Men då, för det finns liksom den här uppdelningen så här, dels då folk som lite ser ner på finkulturen, men det finns också en ganska liksom en stabil om en liten finkulturskrets då, som har jobbat väldigt hårt för att vara där, och det blir det kanske lite att man typ bevakar sin position då också, enligt din tes, att om man väl har tagit sig dit så kanske man inte är så jävla pigg på att släppa in någon lallare som bara har en kul podd typ. Ja, men jag tror lite så att då blir det lite mer att någon som kommer där och säger att tv-spel är kanske också kultur. Som till exempel jag själv. Ja, som du, ja. Ja, exakt. Då kanske man säger, det här får du ta i Stockholm. Så det håller vi inte på med. Här i Göteborg här läser vi böcker om man håller på med någonting. Ja, men hur mycket handlar det här, Björn, om att du varken blev accepterad av finkulturen eller arbetarna i Göteborg? Nej, jag skulle inte säga det. Men jag skulle faktiskt säga, och hade jag velat så hade jag verkligen bara kunnat gå all in finkultur i Göteborg. Det hade gått jättebra. Ja, du hade ju den positionen. Då kände jag att jag hade fikt mitt uppdrag mot läsarna som inte bara vill ha smala essäer utan också vill läsa goa grejer om film och tv. Mm. Så jag upplevde att mitt jobb faktiskt var att just stå där i mitten och få allas skit. Det var tyvärr kulturchefens tråkiga uppdrag i Göteborg.
Vi har funderat bara lite på vad det gör med kulturlivet då, för att om det ändå finns en sån där uppdelning och kanske folk som har typ svårt att ta sig in och få jobba mycket för det, att det skulle kunna leda till ganska intressanta kulturyttringar. Det är en supersliten spaning att komma dragandes med så här indie-scenen i Göteborg, men att det ändå ja, jag vet inte, kan liksom skapa en yta för liksom, jag vet inte, lite mer jo, så fuck you-kultur. Många av de här då Drömmarnas monument typ. Många lite, som lite jag och Svepen och kanske då säger inte gilla finkultur, som är ju, alltså det är ju inte så att göteborgare för den saken skulle inte ägna sig åt kultur. Nej, nej. Alltså det är ju verkligen jäkligt många som skulle säga, typ fler upplever jag än i Stockholm, återigen verkligen spaningar ut min snäva horisont, men ändå väldigt många Göteborg håller ju liksom på även idag och spelar i band eller typ har ett mikrobryggeri eller ska starta en liten konstig restaurang en vecka. Alltså det är väldigt många som håller på med grejer. Det är inte det som är problemet. Problemet är ju bara att de inte, det lyfts inte upp. Det är inte så att när någon startar Bar Europa i Göteborg då, en, i Stockholm då, en väldigt trendig pub just nu. Mm. När någon liknar Göteborg, då är det ju bara en angelägenhet för de 100 personer som tycker det är gott att käka där i Göteborg. Händer det i Stockholm, då blir det ju coolt och alla kändisar är där och då är det någonting på riktigt. Ja, det finns det en liten trendaversion här på ett annat sätt kanske. Alltså, ursäkta, en någon sorts trendaversion att man lite ska gå motvals mot det som är fräckt. Ja, nej men om man kollar typ så här Konstab, som ni kanske känner till, den här teatergruppen som är liksom jo, tack. Ett gäng sköningar. De jobbar ju, även om de då gör någon form av finkultur, till och med sätter upp på Dramaten, så är ju hela deras grej på något sätt att vara anti det. Att de är så fuck it, vi bara kör ändå. Så ja, det skapas ju massvis med kultur, men även av de som då kanske inte vill vara med i fina gänget i Göteborg. Men jag tror inte, de kanske själva upplever nog kanske inte att de gör det egentligen. Nej, just det. Jag funderar på, jag vill liksom, jag försöker alltid liksom dansa den här dansen och inte hamna i någon sorts Stockholmsföraktfack för slentrianmässigt. Men just det här då att man inom kultur, om man jobbar med kultur i Stockholm och att man då kanske liksom sugs, lättare att få tillgång till så fina fester och rum där alla blandas, att man liksom kan också finnas en begränsning i kulturskapandet till det. Att man liksom fastnar, att det blir mycket att networka liksom och ta sig fram där, att man hamnar i den här smeten och att det är på så, att det i någon slags förlängning skulle ge avtryck på hur intressanta kulturuttrycken blir. Jag förstår vad jag menar, för att alla måste förhålla sig till varann och bevaka sin position alltså, så sätt. Eller det är väl både också klart. Å ena sidan kan det vara väl också då, för att Stockholm i försvar var stimulerande att umgås med massa folk som spännande möten. Att liksom jobba med kultur och ta det på allvar, det är ju också spännande. Men å andra sidan, ja, självklart är det ju så att det blir någonting annat när folk kan, som i Göteborg, då, köra på utan att egentligen tänka på vinst eller att det ska leda till någonting mer än att det är nice för sin egen skull. Det är ju egentligen, det är väldigt fint och det leder till massa bra grejer med. Alltså jag säger inte att inte Göteborg gör massa, de gör så mycket bra kultur som helst i Göteborg. Ja. Det är det som är problemet. Det är mer attityden till det som jag tycker är intressant. Jag vet inte ens om det var vad som är bäst eller sämst i den här frågan. Jag har nog mer bara konstaterat. Det kanske är så här. Ja, men det är intressant att det är en skillnad. Det har du, jag är helt med på. Ja, vi ser fram emot och jag tipsar om, jag har liksom föreläst lite grann här i våra interna system, det är din text, men den går ju ut i helgen på gp.se och i papper. Och, är det 2 dagar? Nej, kultur. Nej, kulturen. Kulturen. Yes. Stort tack Björn Werner, tidigare kulturchef här på GP och kulturskribent. Du får komma förbi studion om du är i stan någon dag. Jag gör det. Det gör jag såklart. Ha det så gott. Ha det gott. Hej. Hej. Alert! Om du är allergisk mot elefanter och bor i Tyskland, höll jag på att säga. För Botswana hotar med att skicka 20 000 sådana dit. Ja, inte jättemånga som kanske blev panikångest av den alerten. Jag tror att det var 0 personer ungefär. Och jag känner så här i efterhand att det var ett väldigt otydligt sätt att berätta vilken nyhet jag ska prata om. Fortsätt. För enkelhetens skull så läser jag den på ett normalt sätt. Botswana hotar med att skicka 20 000 elefanter till Tyskland. Till Tyskland? Till Tyskland. Skämt, säger Botswanas president då. Mogwetsi Maseli. Miljöminister då, Steffi Lemke.
tidigare i år har lagt fram ett förslag om att förbjuda import av jakttrofé på grund av problem med tjuvjakt då. Okay. Mm. Men Masisi då menar att ett sånt förbud skulle utarma Botswanierna, läser jag på från TT. Det är lätt att sitta i Berlin och ha en åsikt om vad vi gör här i Botswana. Vi betalar priset för att bevara de här djuren för världen, säger han till tyska tidningen Bild. Mm. Och han menar då att liksom en upplyftande nyhet ändå på något sätt, att alla insatser för att bevara elefanterna har lett till att antalet har ökat drastiskt. Mm. Så pass mycket så att jakt måste vara ett sätt då att hålla liksom beståndet i skick. Aha, det menar han då. Ja. Okej, och då kan man visst få liksom ha lite troféer då. Ja, men det är väl det han tänker, att om det stoppas, ja, de behöver skjutas av helt enkelt i hans hållning. Och, men varför skulle de skicka 20 000 elefanter då? Nej, men det tror jag, jag kommer till det. jag kommer till det här. Han säger i alla fall också, vill jag bara berätta, alltså, vänta, att jord ja, jordar av elefanter har orsakat liksom, ja, men det blir skador på egendom och de äter upp grödor och har skadat invånare, säger då Masisi. Påminner om vargfrågan här uppe. Ja, lite precis. Grann, i alla fall. Ja, ska vi skicka 20 000 vargar till Tyskland? Ja, på så många har vi inte. Men... Nej. I alla fall, vet du hur många elefanter som finns i Botswana? Nej. 130 000 ungefär. Det är fler än vad det finns vargar i Sverige. Ja, världens största bestånd. Och i ett då försök från Botswanas håll att motverka överbefolkning, som TT skriver, så har landet då redan gett bort ungefär 8000 elefanter till Angola och 500 till Mozambik. Och tydligen är det fler länder än Tyskland som har fått det här hotet om 20 000 elefanter. London fick det. Då ville Botswanas regering skicka 10 000 elefanter till Hyde Park. Ja. Vi ville ge en sån gåva till Tyskland, säger Masisi, och tillägger att han inte accepterar ett nej. Vilket bra hot han har kommit på. Ja, eller hur? Hota med elefanter. Ja. Ja, det är väl en, han kanske är lite upprörd. Ja, jag anar en viss sån ton. Kan ju vara svårt att genomföra praktiskt ändå, verkställa det hotet. Fruktansvärt svårt. Hur kan man ens ha den på ett plan? Nej, och 20 000 jag menar. Ja, nej, men det är ju jättemånga. Man får gå med dem bara. Det blir en lång vandring. Som Hannibal över Alperna. Liksom. Exakt. Ställa sig i Hyde Park till slut. Gå över Engelska kanalen. Där. Men det är värt att notera också att det var en ökning. Hotet mot London var 10 000. Nu är det 20 000. Ja, så om det blir Sverige nästa gång, då kan vi vara uppe på 30 000. Kan det vara? Ja, men man förstår hans poäng ändå. Ja, det gör man. Det har gjorts en upptäckt i Malmö. Mm-hmm. Hundratals knarkbrev har man hittat. 600 misstänkta brev blev kontrollerade i Malmö och 500 av de breven. Nej. Fanns det spår av knark? Det är för mycket knark. Mm. Dopingpreparat och olagliga läkemedel klumpas ihop i det där knarkbegreppet. Ja, just det. Vissa som tycker det är lite trubbigt. Men nu använder vi det. Det blir spännande. Det var en riktad kontroll vid en av Malmös postterminaler som Sydsvenskan rapporterade om då. Och de flesta av de här brevens mottagare då har blivit polisanmälda. Men de är okända av polisen sedan tidigare. Mm. Mottagarna då alltså. Ja, mottagarna blir det. Ja. Exakt. Nils Norling på Malmöpolisen, presstalesperson där, säger att det här visar hur utbrett det är att skicka narkotika på det här sättet. Det får man säga om 500 av 600 kontrollerade var precis. Bingo. Men liksom. Jag tror med viss osäkerhet. Jo, men så här, jag tror inte, nej, men jag är ganska säker på att de här 600 breven var inte slumpmässigt utvalda. Nej, just det. Nej. Precis, de var misstänkta. Precis. Och så stämde misstankarna då i 500 fall. Ja, för att ens det här har skett har liksom möjliggjorts efter en lagstiftning rörande postsekretess. Nu? Det ändrades vid årsskiftet. Och den här ändringen som man har gjort då, det gör att postanställda kan larma om misstänkta brev. Ja, man fick inte det innan. Nej, de kanske säger bara, det kan vara knark i den här. Ja. Säger de och liksom viktar det lite i handen. Just det.
Better call the cops. Mm. Ja, och så länge det misstänkta brottet har fängelse som straff i straffskalan så kan man ringa polisen då. Mm-hmm. Men det är också väldigt så här, det misstänkta brottet. Det får ju typ en vanlig brevbärare. Ja, verkligen. Ja. Så bara, ett, vad är det i paketet? Är det knark eller något olagligt? Två, om det nu skulle vara det. Ja. Vad kan det ge för straff? Precis, det här väger som fotboll. Ja. Då jobbar vi vidare bara. Oj, här har vi livstid. Ja. Ja. Du, ringer du eller ska jag? Ja, ja men precis. Men ja, kanske en anledning att vara lite orolig då, du som skickar knark med posten. Sluta med det. Man undrar också om folk skulle sluta skicka knark med posten. Hur mycket färre brev skulle det bli? Ja, just för vem mer skickar brev nu för tiden? Exakt. Postnord andas ut. Har vi inte lika mycket att göra. Eller andas inte ut. Eller andas för ut för att folk skickar knark höll på sig så de fortfarande har något att göra. Ja, ja, precis. Ja, men du ställer de relevanta frågorna, det gör du alltid, Linnea. I tisdags när vi kom tillbaka efter påsk, då var det ju glad Håkan-dag, som Carl Moberg sa. Det är Håkan fyller 50. Ja, precis. Mm. Håkan Hellström pratar jag om alltså. Då pratar vi många Hellström. För tydlighets skull. Och nu läser jag i Expressen att han hade en hemlig fest på Jaycees, det här relativt nya hotellet som ser ut lite som en kexchoklad på fasaden. I Gårda, precis. Mm. Ebbot säger så här till Expressen. Jag fick bara ett sms där det stod att jag måste komma hit. Okej. När de var på plats då utanför Jaycees. Det är Ebbot som har missförstått det här med hemlig fest. Ja, kanske. Men hur hemligt är det om man ser olika personer gå in på ett hotell och har lite misstankar? Parkbänken känns ganska långt borta när man har 50-årsfest på Jaycees. Den känns faktiskt ändå en bit bort. Men varför skulle han ha en 50-årsfest nära en parkbänk å andra sidan? Han kan väl få vara på Jaycees? Ja, han kanske var på parkbänken dagen efter. Kanske. Mm. De rapporterar i alla fall att det var en hemlig 50-årsfest då på det här hotellet och på väg in till firandet. Så det är verkligen en sån mingelsätt att skriva en artikel. Bara så här, där har bland andra Håkan Hellströms sambo Nathalie med barnen syns till. Samt artistens gitarrist Simon Ljungman och trummisen Finn Björnulfsson. Mm-hmm. Det ska bli grymt, säger Björnulfsson, som inte vet vad kvällen kommer att bjuda på. Men ändå. Han har ett himla glatt humör har han med sig. Ja, vi i bandet tänkte ge ett körsbärsträd, berättar han. Jaha, verkligen. Men vad de släpper på hemliga sådana här. Eller hur? Jag blev nästan lite besviken av att liksom läsa detta. Expressen fick i alla fall då också ett snack med Ebbot som då sa han, och då frågade de Ebbot liksom, vad är det som väntar ikväll? Jag vet faktiskt inte. Jag har hållit på i studion så jag har inte tänkt på det så mycket. Nej. Och så säger han det här med att han bara fick ett sms då. Ja, Om att han skulle behöva eller behövde, men att han skulle komma dit. Ja, det låter som en ganska soft fest då. Det gör det. Och vet du vad? Jag vet inte så mycket mer om festen. Men jag kan avslöja att Expressen har en bild på en kvinna med en ballong som anländer till hotellet. De har ändå häckat utanför platsen i Expressen. Där har de haft en fotograf. Samlat röster. Absolut. Ja. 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 Jag vet ju faktiskt att han, Finn, det är han som spelar Kongas. Ja, för visst var det trummis va? Ja, trummis han spelar Kongas. Jag råkar veta att han har ett partytrick där han liksom spelar typ percussions, alltså Kongas och sånt på sig själv i princip. Jaha. Att jag har sett honom vid några tillfällen dyka upp och göra såhär. Alltså, nu gjorde jag det jättefult och dåligt. Wow, om jag blundar nu, Kalle. Det känns som att jag är på Håkans 50-årsfest. It sounds lame, men för när jag såg det första gången var det lite bara, det här är ganska legit entertainment. Alltså, liksom. Absolut, om en trummis gör det. Ja, det kan ha hänt. Det kan ha hänt. På Håkans Jaycees fest. Mycket bra. Sommardäcksbråket har du rätt ut idag, Linnea. Ja, vad gäller egentligen och var det det som var orsaken bakom trafikkaoset? Sluta blame-gamea alla sommardäcks
vad säger man, resenärer. Sommardäckskvarhavande. Sa väl i princip Ulf Kristersson till sin egen minister. Ja, men han sa att de skulle raderna. Titta i detalj exakt på vad som orsakade trafikproblemen. Ja, sen har vi snackat om det virala Bachelorette-klippet också. Där programledaren liksom sa ifrån mot ett ganska misogynt... objektifierande får man väl minst sagt säga. Ja, precis. Ett uttalande från en deltagare där om vattenmeloner. Så kan man säga. Vi hade med Erik Larsson också från Reporter utan gränser som pratade om den här nya lagen i Israel som av Benjamin Netanyahu själv sägs vara riktad mot Al Jazeera då för att sätta liksom stopp för deras rapportering ungefär. Ja, så vi hade ju även med Björn Werner som snackade om kulturen i Göteborg, synen på den och hur det skiljer sig från Stockholm. Läs den artikeln i helgen när den kommer. Gör det. Den är intressant. Producent idag, Emily Hagbard. Linnea Rönnqvist heter du. Och Kalle Berg heter du. Hej då. Hej!